OG Fortnite är tillbaka och idag ska jag låta det välja mitt FC24-lag. Senaste gången jag spelade Fortnite var typ för 5 år sedan. Sen dess har de gjort en del ifrågasättbara uppdateringar. Men nu är det äntligen tillbaka som hur det brukade vara. Så let's go boys! Jag är så redo för detta. Sättet detta kommer gå till på är att jag har tomt lag i FC24 just nu. Men jag har laddat upp med en massa av de bästa paketen någonsin. Och för varje kill jag får i Fortnite så får jag öppna en av dessa paketen. Och om jag vinner en match så får jag öppna det bästa paketet någonsin. Men dör jag, då måste jag diskada spelaren som jag får då. Och nu så sätter vi igång det här Fortnite-läget. Finns inte ute jättelänge, typ bara 3 veckor till. Så om ni vill se fler Fortnite-videos, tumma upp just nu. Kan vi försöka få 996 likes. Okej, jag brukar landa på Shifty Shafts. Men det är basically typ där bussen kör. Så nu vill jag inte landa där längre. Ska vi ta Snoppy Shorts eller Risky Reels? Är typ på andra sidan Atlanten, vi tar det. Åh, en blå pump. Don't mind if we do, boys. Don't mind if we do. Kom då. Kom då. Jag headshot honom, bror. Epic Games. Har du några sista ord? SLUTA TA DEN DÄR TRYCKEN DEN ÄR MITT! Nu måste vi bara få full loadout, en AR, det är epic. Epic pack time, pack opening time. Vad är det här? Det är något lila där borta. Åh, det är en sån här grappler! En grappler, scappler, dappler! Vänta, vi tar denna och sen ska jag bara åka vart jag vill. Var landar alla andra? Literally, det landar typ 4 stycken här. Hej. Oh wow. Okej. Okej. Ja, okej bror. Okej bror. Okej, ja vi fattar, vi fattar. Jag fick en kill, men jag dog. Vilket betyder att jag får öppna ett av dessa spelvalen 75+. Jag får behålla det. Pellegrini, jag vet, de sög. Men sen denna spelaren måste jag discarda. Snälla var inte någon bra. Oh my god, hur får jag till? Vad är sannolikheten? Vad är sant? Be real! Så här ser laget ut efter första matchen. By the way, jag har 3 stycken matcher på mig att försöka få en viktig re-royal. Om jag inte får det inom dessa 3 matcherna så måste jag diskala detta Road to the Knockout Stage-paketet som ligger och väntar på mig. Hey yo boys, om ni vill ha billiga coins till att öppna packs eller att uppgradera ert lag, då kan ni gå in på MMO EXP, min nya sponsor. De har 100-tals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd rabattkoden SQUAR för 5% billigare. Det här var mitt första game på flera år. Jag måste få chansen minst typ 2 gånger till. Jag vill inte landa. Nu tar vi faktiskt Shifty Shafts. Det är ganska nice att landa där, kom ihåg. Ja, kommer jag nå detta? Kommer jag nå. Vänta, om vi hoppar lite, om vi buggar lite. Buggy, buggy, buggy. Buggy, ja. Hur många landar? 1, 2, 3. Okej, okay. Ja, vi kan koka. Nu så här. Och sen så tar. Kom, kom, kom. Död! Kill nummer 1. Vi ska ha minst 2 stycken. Åh, vänta, det var ju en kista där. Oj, kolla, kolla, kolla. Shotgun och medkit time. Kolla, en chugg! En fetaste chugg. Vänta, jag kommer göra mukbang på denna. Glopp, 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 glopp. Gloppy snoppy time. Och det här är varför man ska spela på Xbox boys, för kolla vilka vi möter. Till och med, alltså jag är ny på det här spelet och till och med jag visste att det var dåligt. Jag är inte stolt över att spela i denna division. Det här är som att spela i division 10. Det här är som att spela i korpen faktiskt. Och sen finns det 2 stycken hus här som vi kan koka i. Yep. Det är någon här. In. Ta kistan, jag vet att du vill. Vad är han? Bror, vart ska? Min bror, vart ska? Mannen, det fanns en kista precis här, vad håller du på med? Låt mig dansa på dig. Thank you.
Oh my god, ärligt talat, jag poppar lite av. Ärligt talat, vad händer? Vänta, jag kommer inte ta shieldpotten än. För om vi hittar en mini så kan jag få full shield. Mannen, jag har 4 kills. Alltså, varför poppar jag av lite? Vad är det som kokar från köket? För det luktar gott och jag vill ha det. Nu så går vi in på... What? Det var en rocket launcher, men den här nubben tog inte den. Rocket launcher är som magneter till noobs ju. Seriöst, varför tog... Oh my god. En lila vapen också. Seriöst, varför tog min bror inte rocket launchen? Boom. Sista nummer typ 85 denna matchen. Ingenting. Ja, jag ser det, man. Jag ser det. Man, var kommer alla ifrån? Det är en care package här också. What? Vad är det som händer? Vad är detta för YouTube-game? Oh my god. Vad är det som händer denna matchen? Vänta. Vet du vad, vi tar denna först. Vad får vi för vapen? Guldvapen. Oh my Jesus Kristus, kolla denna snipern. Och en rift to go. Don't mind if I go do. Glopp. Och sen så tar vi upp denna. Och sen så byter vi ut chug-juggen. Vad är denna loadouten? Jag har redan 2 stycken lila vapen. 5 kills. Nej broder, släpp aldrig in mig i Ukraina. Vänta, de här, jag tror man kan äta dessa. Om man konsumerar detta som konsumentverket så får vi full shield. Full shield, epic time. Epic mil. Jag åt inte den. Det var någon till här. What the... Men jag vet att du är här, mannen. Men vad tog... Vänta. Nej, stick inte. Någon annan kommer ta killen. Kom tillbaka. Dö inte. Jag behöver killen. Dö inte. Vad? Bro, vad är hela frihetens namn nere som händer? Vad är som händer i detta game? Okej, vänta. Nej, vänta. Jag kommer actually få record kill game. Vad gick han? Kom tillbaka, lilla noobie doobie. Oh my god. Varför bygger noob så mycket? Okej, vänta. Vi låter dem hila. Vad är det som... Nej, kom tillbaka. Det var någon till som sköt oironiskt. Varför kommer alla till mig? Ge mig smoken. Det är 8 kills. Hur många minuter har vi spelat? Jag vet inte. Ärligt talat, varför fick jag värsta bottlopping? Bror! Jag behöver rocket ammo. Jag måste kunna rocket ammo. Ah, det var lite waste att jag bara kastade bort allting. Man, vad är denna matchen för någonting? Vad är denna matchen? Vad är... Kokosnöt? Vi fick shield av den, tror jag. Jag tror vi fick lite shield. Nice. Epicgames.se. Åh, schysst också. Ärligt talat. Vi är bredvid Tilde Towers. Det var därför det var så många här. Vänta lite. Varför är det en sallad som rör på sig? Varför är det en sallad som går runt? What the hell? Åh! Nej, det var precis ovanför honom. What? Hur träffar inte den? Vänta, jag tror jag kan koka här, boys. Kolla. Boom. Och sen... Ja, men sluta bygga i vägen då. Oj, han slutade faktiskt bygga i vägen. Nej, han riftade. Min broder... Oh my god. Jesus Christ. Ja, vi får chasa. Det här blir en chasey basey. Oh, vänta, jag har också en rift. Oh, vänta, jag har ändå inget ammo. Vi tar riften för jag har ändå inget rocket ammo. Och sen så bara, hej då. Grejen är, det känns som att i detta modet så finns det många noobs. Men noobsen kan bygga.
Ja, det är det som är grejen, att de kan inte sikta precis som mig, men de kan bygga. För jag tycker också att jag är hyfsat bra på att bygga. Men det är sagt, det är typ 13 stycken kvar. Det här börjar närma sig en Champions League-final. Jag tror vi kan, ärligt talat. What? Handgunnen. Ah, nej, det är jättelite sikte. Nej, jag sticker med min sniper rifle. Bor någon här? Hallå, stör jag? Det känns som att någon bor där. Vad händer om jag skjuter ner här? Nej, tydligen inte. No way, det är literally en care package precis framför mig. Men det känns som att om jag tar denna så är jag på riktigt körd. För alla kommer vilja ha den. Åh, vänta, kolla denna high grounden jag kan få. Vi hoppar upp här. Boom, så. Nice, okej, jag gick nästan lite åt fel håll. Och sen så tar vi denna här borta. Nice, kolla boys. Vad är det vi kokar nu? Ja, men jag ser på mappen, jag måste ändå gå tillbaka. Om jag tar ner denna. Någon har precis dött. Nej. Det är inte bra, det betyder att det är någon där borta typ. Åh nej, nu är det 5 stycken kvar. Åh nej, nu börjar jag känna lite press boys. Okej, vi får gå ner här. Jag behöver inte ens bygga, nice. Stealthy, det är bra. Och sen så går vi hit bort. Vi går bara hit bort. Jag vill hålla mig i high ground. Samtidigt, om det är någon i detta berget här så är det svårt. Vad är det för Burj Khalifa de har byggt här? Ärligt, det här är lite skrämmande. Åh nej, det är 3 kvar. Mamma mia. Jesus Christ, det sprängdes ju. Oh my god, kan det låta lite mer eller? De vet redan att jag är här, jag kan lika bra gå ner. Vi lutar. Shotgunen är min, nice. Och sen springer vi upp igen, vi bara springer upp igen. De har byggt mer där borta! Oh my god, jag orkar inte med sweats. Okej. Och sen landar jag här borta. Mamma mia, din lilla sweaty Betty. What? Han one-shotade mig med en hunting rifle! Jag träffade inte honom, jag svär. Han gjorde mer skada med en hunting rifle än min sniper. Åh, jag skulle inte pikat honom. Jag skulle inte pika. Pika på. Vi har hur som helst 6 stycken spelval kvar. Och de här spelvalen är sjuka. För i slutet som ni ser, 1 av 3 Team of the Week 82+. Vi måste få någonting bra. Boom, boom, boom. I want you in my room. De här sög verkligen. Spelvalen är inte jätte... Perfectly! Men nu, 1 av 3 Team of the Week 82+. Per Olof. Om vi lyckas få en hyggning sån Team of the Week här, då är vi klara. Jag är så klar. Kom igen nu! Berardi, 87 rate. Jag tror att han är typ ny Team of the Week eller någonting. Luca Bacchio är ingenting. Alvirelt är lite washed up. Men Berardi! Ah, vi behåller det. 100%. Jag kan diskada Be Real. 100. Hejdå. Vitt hår och allting. Justin Bieber hår. Vi diskadar Romagnoli för vi måste komma åt de bra paketen. I butiken som... Oh, vi har ett silverpaket. Gud, varför är... Har inte jag bra paket? Eller vad... Har inte jag bra paket? Jo, här! Okej! Okay. 3 stycken anfallare 81+. 2 600 guldspel 78+. En massa såna. 284 ratade Prime Gaming paket. Det här är också ganska sjukt. Jag tror jag kommer göra en TikTok på det. Jag vet inte om vi kommer öppna det i denna video, så följ mig på TikTok ifall att ni vill se det. Road to the Knockout spelade 84+. Det ska vi öppna i slutet. Har vi några paket här? Nej, det har vi inte. Så vi får öppna ett paket till. Jag tänker den här 3 anfallare 81+. Varför inte? Per-Olof, 3 anfallare 81+. Det är Son, Haaland och Mbappe känner jag. Frankrike Striker. Är det Dybala? Det är inte ens walk out. Men sen såklart också, vi dog. Så jag måste diskarda ett paket. Vilket ska jag diskarda? 2 spel 82+. Det kan inte vara så jättebra. Jag måste diskarda vad som än är här i. Och det är Tyskland, det är mittback. Kunde varit sämre, om det är 84 rated. Matsi Hummels. Hur är han inte dubblett? Jag packar honom hela tiden. Och efter match nummer 2, jag menar det var väldigt intens, men vi har många spelare vi kan sätta in i laget. Och igen, perfect link. Vi har till och med 3 stycken från Serie A som är italienare. Etching challenge. Nu är det dags att hoppa in i sista matchen. Kommer jag få öppna mitt Road to the Knockout stage paket? Prenumerera, annars får ni inte se. Jag måste ändra pickaxen känner jag till crowbar, den här är ganska nice. Men var det ett svärd? Ja, jag hann inte.
Okej, okay, Bush. Det här är matchen som spelar roll, okej? Okay? Denna matchen ska jag vinna. Vi kommer inte landa i Shifty Shafts. Vi kommer landa i Fatal Field. Känns lite... Hoppy doppy. Det finns något litet berg här. Det måste väl finnas loot här, eller? Yes, let's go. Jesus Christ. What? Jesus Christ, vilket vapen vi precis fick. Jag tror att det är riktigt bra. Jag tror att det är riktigt, riktigt bra. Vi... Oh, nej. Det här är the one. Det här är the game. Vi bygger upp här. Och sen så tar vi bort taket. Det var ganska fult ändå. Det är fuskbygge. Vi måste byta ut det. Och sen så... Var kom han ifrån? We take those. Det här vapnet sköt mycket... Det skjuter inte alls snabbt! Nej, jag tror jag ändå måste ha det, ärligt talat. Men himla tur att det var noob. Alltså jag hade på riktigt dött här. Buskis time. Det är Halloween. Och sen ska det finnas en till kist här bort. Yes! Yes! Boys, jag kommer ihåg detta som igår. Jag laddade precis min shotgun. Precis, jag laddade precis. Det är någon här. Ja, vi pushar. Kills är det viktigaste i livet. Om du inte har dödat någon, så är du sämst. In-game, såklart. Bror, bygg. Bror, bygg. Okej, han dög. Han... Komsi, komsi. Komsi, komsi. Yes! Yes! Good! Good boys! 360 no-scope! Yeah! Ge mig den där AN! Jag tror att den är ganska bättre, mycket bättre än den jag... Finns double pump? Ja, oh, nej, det finns definitivt inte. Alltså grejen är, jag vet att det är många här. Men det känns också som en death sentence att gå in här. Okej, okay, jag tar det. Nu sticker jag, jag vet! Mannen, varför är det loot överallt? Finns det ens folk i detta gamet? Varför? Tänkte väl att jag såg dem. Tänkte väl att... Varför? De bygger ju inte! Det är alltså ärligt talat, jag förstår inte vissa noobs. I slutet så blir personerna så mycket bättre i detta spelet. I början så är de, no offense, men ganska dåliga. Oh wow, yes. Vänta. Jag tror att jag nästan vill ha attacken. Jag vill nästan ha attacken där faktiskt istället. För jag gillar inte pump shotgun. Ge den till mig. Fuck! Jag suger på det. Nej. What? Hur tankar så många skor? Okej, okay, den här shotgunen kan jag suga ändå. Det värsta är, jag vet att jag är dålig, okej? Okay? Men det är inte någonting jag kan göra åt. Jag är bara inte van. Oh, kolla. Oh my god, rocket launcher, don't mind if I do. Vi byter ut den. Let's go, jag älskar rocket launcher. Vi har sex. Pusha mig igen! Bygg mer! Pusha mig igen då! Jag vill ha dig! Bygg mer då! Bygg mer! Ja! Man, jag hörde... Jag visste inte om mina hörlurar bara var helt trippiga. Men yes. Ge mig chug-juggen. Glopp. Det här går ändå hyfsat bra, tycker jag. Vi har 7 kills. Det är väl typ... Jag tror vi hade 8 kills förra matchen. Och det är 15 kvar! Folk dör som flugor i detta spelet. Och där är den! Det är fotboll, boys! Det är literally... Vänta! Oj. Nej, jag är i detta laget nu. Jag menar... Ronaldo laddar upp för frisparken. Han springer och...
blir mål! Vänta. Bellingham. Rocket ammo. Men ärligt talat, en bättre pump. Mannen, jag tror att Epic Games gillar mig eller någonting, för jag får bra saker. Mannen, vi är samma position. Nej, vi är samma position, boys! Det är 3 stycken kvar! Okej, jag har två barn att döda. Okej, det är lugnt. Jag kan göra det. Det kan jag enkelt göra. Jag känner ingen sympati för de här barnen. De har levt länge nog. Var är sista ringen? Oh my Jesus Kristus. Såklart det är på andra sidan också. Om de slåss mot varandra så är det typ lugnt. Om de här slåss mot varandra så är det en win. Jag tror inte han ser mig, men jag måste ta mig dit bort på något sätt. Ja, men han ser mig överallt. Vart en gång kommer han se mig? Okej, vi får rusha det. Vi får rusha det bara. 1, 2. Nice. Okej, han är taggad. Nej, boys. Nu vet han har high ground. Han vet att vi båda är mannen. Vi måste vara på samma lag nu. Vänta, jag måste springa för dem. Sluta skjuta mig. Vi är på samma lag, mannen. Han vill ha mig. Epic. Skjut mig inte. Lägg av, ärligt talat. Lägg av! Så tar vi den. Nice. Det här kunde gått sämre. Du kan göra detta, Oskar. Du kan göra detta. Ta den här svampen. Ät den. Du blir cool. Jag lovar dig. Inget ammo kvar, tack så mycket. Åh, kolla sista zonen, boys. Kolla sista zonen. Japp, nu springer vi. Jesus Christ, den går snabbt. Slogs mot varandra, era noobs! Och det där är som man gör det, boys. Säg ett spel som jag är dålig på. Det finns inte! I butiken nu har jag en Celsius guldspel 85+. Dessa paketen 4, 5, 6, 7, 8. De här 8 paketen, de makar upp för alla kills och victory royalen jag fick. Så Per-Olof, nu kokar vi på riktigt. Det här är några av de bästa paketen jag någonsin har öppnat. Det här är sjuka paket, boys, på riktigt. Centimit. Mertens. Kvinna. Oh. Jag hade glömt att brodern fanns. Celsius guldspel 85+. Detta kostar typ ett 83-ratat lag. Men är det värt det? Det får vi ta reda på. Striker. Chesney. Det är okej, okay, det är okej. Okay. Vi har en målvakt som spelar Serie A. Det är en walkout, det är en win. Alltså målvakter är for real dog väldigt, väldigt svårt att få. Så om man får det så är det en win. Striker. Wilson, don't mind if we do. Nu har vi faktiskt de bästa paketen kvar. Det här är bra paket. 2 spelare 84+. Kom igen nu, EA! Kom igen nu för Fortnite! Vem? Det måste vara en kvinna. Walsh. Hur är det ett 85-ratat kort? Hon har en stat över 80. Ja. 2 spelare 80+. Paket nummer. Det här är en walkout. Yep, Chelsea! Who?
Carpenter. Hon ser ut som Jennifer från I Just Want To Be Cool. Och vi får Billa igen. Det av typ 3000 guldspelare på FC så får vi samma i samma video två gånger. Vad är det? Nu så har vi två spelare 84 plus Prime Gaming paket som jag faktiskt kommer öppna i denna video. Vi kör det. Men först två sådana guldspelare 84 plus. Jävlar, det här är en walkout, Immobile. Är det Immobile? Jag tror att det är Immobile. Han är lite, det är lite boring. Men kemi. Han är 85. Men han har faktiskt bättre stats detta året än förra året. Men han är 85 nu. 2,85 ratade, det kan inte vara något annat. Martinez är bra, tror jag. Han är okej, men Immobile länkar också i laget. Vi har typ fullt Serie A-lag, det här är faktiskt bra boys. Och nu boys, ett Prime Gaming-paket. Tydligen finns detta FC24. Det kommer innehålla ett spelval och en Haaland. Är det en walkout? Spanien. Vem bryr sig om det är en walkout eller inte, för det är dåligt. Moreno, 85 tror jag. Ja, 83 rated. Men ett spelval, Per-Olof. Koka min broder, koka. För typ 50 kronor, det, alltså jag hade hellre tagit i jord. Nu boys, nu har vi ett paket kvar. Det här är för att få en Victory Royale i Fortnite. Epic Games. Per-Olof nu, för det första, vi behöver se den lila animationen. Och sen behöver vi se Polen, kom igen nu. Lewandowski, we know Lewandowski, we have Lewandowski. Yo. Kalulu! Oh, det är en win, det är en small dub. Ey, 150. Jag vet inte om Milan fortfarande kan vinna, men om de kan det så kommer han bli ett sjukt uppgraderat kort. Ey, vi tar det. Och igen boys, säger det med mig. Det är en Serie A-spelare. Och nu är det dags att spela match med vårt Fortnite-lag. Men grejen är, vi måste ha någon forfeit om jag förlorar den här matchen. Så därför har jag gjort en uppgradering 85+. Förlorar jag så måste jag diskada vad som är i den. Se, det här är en dålig situation direkt nu, redan i början. Heuberg, det där försvarar vi boys. Kolla denna formation, det här är så äckligt att spela med trebacksformation. Som tur är så har vi Berardi, Team of the Week. Ey, 87 rated. Om vi... Kalulu här, Kalulu. Road to the knockout stage, Kalulu. Vad är hans dribblingar? Oh! Nice. Trossard, yep, Zapata. Så vilken passning till Immobile. Han är immobile! Wow, kolla denna långa snaben Berardi har. Vilken passning! Direkt efter, han går bara violator. Efter det så bara... Jag vet ärligt inte vad vi försöker göra här, men... Yep, nice. Immobile direkt efter. Nice. Och efter lite mer dittan och dattan så vinner vi matchen easy. Jag vinner matchen och vi får behålla vår spelare 85+. Men vad är det för människa? Sen som guldspel 85+, Per-Olof, koka en sista gång för denna videon. Vi får behålla en walkout striker. Ja, oh, Grealish. Ja, oh, jag vet inte. Eller Foden. Jag har ont i Foden. Hjälp mig, Foden. Är hon en walkout? What? Hur många city engelska vänsteryttrar finns det på riktigt? Hempi, dempi, skempi, lempi. Ja, jag får behålla henne så det är en win. Har ni tyckt om den här videon? Glöm inte att prenumerera och tumma upp. Vi ses i morgonens video. Ha det så jättebra, Europa. Och...